Kita pergi mazhari ya. Du kan checka över vatten, va? Vågar du, Mark? Det kan va. Vill du se magi? Magi! Titta, magi. Magic. Ja? Titta! Okej, okay, vi testar den andra. Japanese rocket arm. Det är också en magi. Är det en labyrint? Vad är då? Här är han! Oj, men vad är Victoria? Vad är de? Got you! I got you! Vad är Mark? Jag undrar, vad är Mark? Vatten whirlpool. Hej, hej. Mamma, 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 ja? Kom vi in i tunneln? Okej, vi hittade något jätteläskigt. Vi får se om vi vågar. Vad är det? Ja, jag ser mörkt. Oh my god. Det är helt mörkt. Nej, men titta! Okej, det där är så himla. Åh, det här var jätteroligt. Gud! Ah! Oh! Vi måste bra. Vet ni, man kan gå vidare. Man kan gå vidare där. Mamma kan gå vidare! Ja, vi får gå vidare! Gå vidare, okej? Okay. Mamma, vet du mig? Kötta! Kan man fortsätta? Nej, det här är gränsen. Det är gränsen. Okej, okay. Nu får vi klättra upp. Var det läskigt? Ja, enkelt. Nej, men vad är det för något? Mark, försiktigt. Oh!
ska vi gå in här? Våga dit. Jorden. Vi ska gå dit. Det här är farligt, vet du? Så här kan du ramla. Ja, precis.